come. Vänta på mig. Vad duktiga ni är, tjejer. Lycka till. Vill du köpa mig blommor? Ja. Vad kostar de? De minsta kostar 10. Bilblommorna kostar 15. Och kransarna kostar 30. Ja, jag tar en lille. Så. Tack. Vänta, jag ska ta de här blommorna. Ja, precis. Ja. Tack. Ha det bra. Hej. Det är mitt namn. Lingonqvist. Jag tränger på. Vill du köpa mig blommor? Det är min pappa. Konstigt att han inte kände igen dig. Det var 4 år sist vi sågs. Det är tofsarna. Jag känner nog inte igen dig med tofsar. Jag är ledsen. Synd för honom. Ska jag baga? Ja. Sist en liten ruta fisk.